Nu ska vi prata om den klassiska sannolikhetsmodellen. Det första vi ska göra är att vi ska ta upp några begrepp som används inom sannolikhet. Det första begreppet är slumpförsök. Det kan exempelvis vara när vi gör kast med en tärning. Men vad innebär då slumpförsök? Jo, ett försök där man inte säkert kan förutsäga dess utfall, oavsett hur många gånger man har gjort försöket tidigare. För det innebär att oavsett hur många gånger vi kastar en tärning, vi kan inte med säkerhet säga vad det blir nästa gång vi kastar den. Och då pratar vi om utfall. Utfall är då resultatet av ett slumpförsök. Det vill säga i det här fallet få en trea, eller få en femma, eller exempelvis få en sexa. Det är då ett utfall. Sen finns det ett utfallsrum. Och det är alla möjliga utfall vid ett slumpförsök. Eftersom vi då har sex sidor på en tärning så har vi då sex möjliga utfall. Då är det utfallsrummet alla de möjliga utfallen. Och sen kan vi prata om en händelse. Och det är då ett eller flera utfall som är gynnsamma, det vill säga de utfall som vi är ute efter. Vi kan säga, vad är sannolikheten för en etta eller en tvåa? Ja, då har vi två stycken gynnsamma utfall. Vi har en händelse. Och sen har sannolikheten för en händelse anges med ett tal mellan 0 och 1. Och sannolikheten för en händelse som alltid inträffar är 1, vilket kan översätta till 100%. Och sannolikheten för en händelse som aldrig inträffar är 0. Vi kan översätta till 0%. Så mellan 0 och 100%, däremellan har vi vår sannolikhet för en viss händelse. Och för att räkna ut den här sannolikheten för en viss händelse, så tar man antalet gynnsamma utfall dividerat med antalet möjliga utfall. Och då ska vi ta några exempel. Tänk oss följande. Bestäm sannolikheten att få klave vid slantsingling. Så att vi har ett mynt. Vad är sannolikheten då att få klave? Ja, antalet gynnsamma utfall är 1. Det är bara en sida som har klave. Antal möjliga utfall är 2. Antingen får vi klave eller så får vi krona. Vi har inga andra utfall. Och då ställer vi upp P klave. P står för då sannolikheten och så klave vilken händelse vi ska få. Sannolikheten för att få klave. Antal gynnsamma utfall 1 delat med antalet möjliga 2. 1 är på 2, ja det är 0,5. Eller om vi vill då 50%. Så det är 50% sannolikhet att vi får klave när vi då genomför en slantsingling. Bestäm sannolikheten att få klave eller krona vid slantsingling. Ja, då är att vi ska beräkna sannolikheten för klave eller krona. Det innebär att nu har vi två stycken gynnsamma utfall. Antingen klave eller krona. Så vi har två gynnsamma utfall. Delat på, ja, vi har fortfarande två möjliga utfall. Två delat på två är 1, det vill säga 100%. Det är 100% sannolikhet att vi får krona eller klave. Vi tar ett till exempel. I det här fallet går vi till just tärning. Bestäm sannolikheten att få en sexa vid ett tärningskast. Och en sexa innebär då att vi ska få sex prickar. Ja, då behöver vi ha antalet gynnsamma utfall. Det är 1, det vill säga en sexa. Antalet möjliga utfall, ja det är 6 stycken. För den här tärningen har ju då 6 sidor numrerad 1 till och med 6. Och det innebär att sannolikheten får en sexa, antalet gynnsamma utfall 1, dividerat med antal möjliga utfall 6. Alltså en sjättedel. Och vill vi skriva det här i exempelvis procentform, ja då får vi om det till vad det blir i decimalform. Det är ungefär 0,17, det vill säga ungefär 17%. Sen har vi då nästa. Bestäm sannolikheten att få ett udda tal
Det är ett tärningskast. Ja, udda tal menar man då exempelvis 1, 3 eller 5. Det är udda tal på en tärning. Så i det här fallet har vi antalet gynnsamma utfall är 3. 1, 3 eller 5 prickar. Och antalet möjliga utfall är fortfarande 6. Det vill säga från 1 till och med 6. Så tar vi då P, udda. Det vill säga sannolikheten att få ett udda tal. 3 stycken gynnsamma utfall. Det blir på 6 möjliga. 3 delar på 6. Ja, det blir ju en halv. Eller om vi vill då 0,5. Det vill säga 50%. Så det är 50% sannolikhet att vi får ett udda tal när vi gör ett tärningskast. Bestäm sannolikheten att få en 8 vid ett tärningskast. En 8 innebär att vi ska få 8 prickar. Men vi har ju inte mer än 6 prickar. Vilket innebär då att antalet gynnsamma utfall är lika med 0. Eftersom 8 finns ju inte på en tärning. Om vi då har antalet gynnsamma utfall är 0. Det innebär att sannolikheten för att få en 8 är 0. Det vill säga hur många gånger vi slår den här tärningen så kommer vi aldrig få en sida med 8 prickar. Eftersom den har ingen sida med 8 prickar. Så sannolikheten är 0. Vi tar ett till exempel. I det här fallet tar vi då med spelkort. Antag att du drar ett slumpmässigt valt kort från en kortlek på 52 kort. Så vi har en kortlek med 52 kort. Du drar ett kort slumpmässigt. Hur många gånger bör du få en kung om du genomför försöket 260 gånger? Så innebär att du väljer ett kort. Hur många gånger bör du få en kung om du har valt ett kort? Sen gör om försöket. Och så ska du få en kung igen. Hur många gånger bör du få en kung om du genomför 260 gånger? Ja, i det här fallet så finns det ju inte bara en kung i en kortlek. Utan vi har ju fyra stycken kungar på 52 kort. Så det innebär att vid varje försök så finns det 4 gynnsamma utfall. Och så delar på 52 möjliga utfall. Så det är ju sannolikheten för varje försök. Så nu upprepar vi 260 gånger. Och då vill vi veta, vad är då 4 delat på 52 av 260? Det vill säga vi tar 4 delat på 52 gånger 260. Det kan vi skriva som 4 gånger 260. Och så delar vi det på 52. Och räkna ut det här så kommer det bli 20. Så vårt svar är då 20 gånger. Så vi bör få en kung 20 gånger om vi upprepar det här försöket 260 gånger. Det vill säga vi får en kung när vi drar ett slumpmässigt kort. Från en kortlek som innehåller 52 kort.